ett nytt koncept på min kanal, som inte är helt nytt heller. Men jag tänkt prata om mina drömmar. Om de mest surrealistiska och märkliga drömmarna jag någonsin har haft. Jag kan börja med att berätta om en av de senaste riktigt skruvade drömmar som jag har haft. Jag drömde att jag tittade på min hand. Så här. Och då växte det ut en mask. En liten larv ur mitt finger. Usch. Och precis då när det skedde, ja det var så vidrigt, precis när den hade krypit ut så vaknade jag. Och då låg jag med det här täcket i sängen, men jag var inte helt vaken, så jag tyckte ju att det krälade ut maskar ur täcket. Så jag tog ju täcket och bara kastade bort det. Men sen när jag förstod att jag var 100% vaken, då tänkte jag, jaha, nu har jag bara drömt. Så det var en av mina mest skruvade drömmar jag någonsin har haft. Minst sagt skruvad. Lika skruvad som larverna som krälar ur mitt täcke. En annan dröm jag hade var att jag stod vid mitt köksfönster och tittade ut på det finns en tv-mast borta vid utanför köksfönstret där. Om man tittar ut så kan man se den. Den är kanske runt 100 meter hög. Men i den här drömmen så tittar jag ut genom fönstret. Fast där var tv-masten helt och hållet borta. Och den hade ersatts av 3 stycken enorma vindkraftverk. Och de snurrade så fruktansvärt fort att jag trodde att de skulle gå sönder. Jag provade öppna fönstret. Det här köksfönstret. Och det bara slets upp jättehårt av något vinddrag. Så jag höll ju på att sugas ut. Men jag lyckades stänga fönstret igen och... I den här drömmen så tror jag att det var vindkraftverken som skapade det här vinddraget. Och jag kan även tillägga att i natt så har jag drömt om vindkraftverk. Gatan hette Hundspåret. Det är det enda jag kommer ihåg. Det var i min senaste dröm. Och det var, jag gick i ett fält bland en massa vindkraftverk. Det drömde jag i min senaste dröm. Jag har drömt väldigt många speciella saker, kan jag tala om. En till sak jag ville lägga till från den här drömmen när jag höll på att sugas ut genom fönstret av stora vindkraftverk. Senare var jag ute på promenad mitt i stan, i Norrköping tror jag det var. Och då var jag ute på gatan. Och då så upptäckte jag att jag stod bredvid ett vindkraftverk som rasade ihop. Och nästan... träffade mig. Och jag bara stod där och tittade på den. Men kom jag ihåg. Jag bara stod och tittade på den. Men den rasade ihop precis bredvid mig. Av någon anledning. Den snurrade sönder sig själv. Och i samma dröm så var jag i Stockholm. På ett och samma sätt. På något konstigt sätt. Och jag åkte ner i Stockholms tunnelbana. Och... då åkte jag ner genom rulltrapporna ner i tunnelbanan. Och där i hallen där rulltrapporna är stod det några stycken vindkraftverk. Och de skulle försörja tunnelbanestationen med el. Och de fick vind ifrån att rulltrapporna skapade ett vinddrag som satte fart på de här vindkraftverken nere i tunnelbanan. Det var så tunnelbanans energisystem fungerade i den här drömmen. Och jag kan även lägga till att jag var ute och gick på stan i en dröm. Det var säkert för 10 år sedan, kanske mer. Jag drömde att Eiffeltornet växte ut ur en vägg på en tegelbyggnad. Och jag trodde att jag hade hamnat i Paris. En annan dröm jag hade var cirka 2008. Då jag var 6 år gammal ungefär. Jag drömde att en person som jag kände blev smittad av rabies och därför permanent landsförvisad från Svea rike. Och hur kunde jag som 6-åring veta vad rabies var? Jo, det berodde på att jag hade sett filmen På andra sidan häcken, eller den engelska originaltiteln Over the Hedge. Det är en film från 2006
Och på grund av att jag hade sett den filmen så visste jag vad rabies var. Och jag hade drömt att en person som jag kände blev smittad av rabies och därefter permanent landsförvisad från Svea rike. Tänk om man skulle göra samma sak med människor som blir smittade av covid-19, HIV, AIDS eller förkylningar. Jag var där inne i grottan nyss, men det var lite för mycket insekter och skit på väggarna. Så jag väljer att stanna utanför. För jag var där inne och tittade nyss. Apropå rabies, så finns det vad jag vet inte i Sverige. Men i Polen så ska det finnas rabies. Det är inte jättelångt ifrån Sverige. Det kan snabbt komma hit om det kommer in nya djurarter till Sverige. Nästa dröm jag ska prata om, det är den jag hade i natt. Jag drömde att jag var ute och gick i bostadsområdet som jag bor i just nu. Och då var det en flicka på en studsmatta som höll i en jetmotor. En flygplansmotor som hon blåste omkring saker med. Hon blåste bort en soptunna, kommer jag ihåg. Och matrester åkte ut överallt. Och hon riktade jetmotorn mot mig. Och jag kommer ihåg att jag blev riktigt förbannad. Men sen har jag inte så mycket mer minnen från den drömmen. Men jag minns att jag blev riktigt förbannad när hon höll på så. Jag tänkte, du ska inte blåsa på mig, flicka lilla! Ja, jag hade ju en dröm när jag var liten att hissarna här inne på Arbetets museum skulle bytas ut. Och det blev precis som jag trodde att det skulle bli. Nu befinner jag mig i Norrköpingsförorten Kvarnberget vid Navesta. Det är så att jag ska berätta om drömmen jag hade i natt. Jag drömde att jag var nere i Stockholms tunnelbana. Och där nere så blev jag attackerad av ett gäng knarkare som ville knivhugga mig. Det var vad de ville göra. Men jag lyckades faktiskt i den här drömmen att springa ifrån dem om jag gömde mig. Jag kommer inte ihåg. Men jag kom i alla fall ifrån de här sjuka människorna som ville knivhugga mig, som jag kommer ihåg att de ville göra. Jag gick ut ur en hiss och de började springa mot mig. Jag drömmer ofta återkommande drömmar om Stockholms tunnelbana. För att det är väldigt märkligt att det just handlar om tunnelbanan. Varför just en tunnelbanor? Jag tänker väldigt mycket på tunnelbanor. Och det har ofta blivit så att det involverar även vindkraftverk. Så det blir väldigt många konstiga kombinationer som är oförklarliga. Jag har drömt även andra drömmar om att jag åker tunnelbana genom olika delar av Stockholm. Och stöter på massa konstiga fläktar och att de går djupt under jord och att det är iskallt där nere. Det är ju kallt på riktigt. Men i den här drömmen var det så pass kallt att det var som ett kylskåp. Jo, det var så att i natt så drömde jag att jag var och gick i en brinnande skog full med vindkraftverk och letade efter min cykel. För jag ville inte att den skulle brinna upp i den här. Så jag sprang igenom den här brinnande skogen för att hitta cykeln. Och jag kommer inte ihåg. Jag har för mig att jag inte hittade cykeln. Och istället gick och stal någon annans cykel. Så det var så det gick till. Just nu befinner jag mig vid Silverringen i Norrköping. Och jag hör att det är lite bangers och sånt här. Så jag kanske ska ta och gå härifrån. Jag var ute och gick i skogen bland en massa enorma vindkraftverk. Och det var så att de byggde en ny vindkraftspark. Det var så att det hade byggts en massa gröna prototyper av vindkraftverk i skogen. Och de var runt 300 meter höga och var belägna någonstans i Östergötland. Men exakt var de var belägna kan jag tyvärr inte svara på, för det vet inte jag. Men det jag vet är att det är vindkraftverk som kommer att byggas på riktigt. Nästa, Atriumhusen. Om man ska tro på vad Holmen säger
så kan det stå här inom ett par år, inom 4 år kanske. Så tänk om det står 290 meter höga vindkraftverk i Östergötland om 4 år. Det är inte illa, eller hur? Hej Gränna, och nu ska vi gå och titta på vindkraftverket. I en annan dröm jag hade för några år sedan så blev jag förföljd av en liten gosedjursälg. Det låter ju helt löjligt, men det var en som jag ville göra mig av med som jag konstant hittade hela tiden. Och varje gång den kom så kände jag en demonisk närvaro och det blev jätteotäckt. Jag försökte konstant göra mig av med den, kasta den i papperskorgen, köra ut den i skogen och kasta den, gräva ner den. Den kom alltid tillbaka med en demonisk energi. Och det var så fruktansvärt att det inte går att beskriva. Men bra med den här platsen är att man blir hälsad välkommen. Det är inte så i alla vindkraftparker. En bra sak jag vill tillägga är att stängslet som jag gick förbi innan har ingenting med vindkraftparken att göra. Det är ett viltstängsel för att älgar, vildsvin och andra hjort inte ska kunna ta sig in i byn. Det är den enda anledningen. Inte för att spärra av parken. Så det är en god nyhet. Lugnt så här års. Det finns ju varken snö eller istappar här. Så det är bara att fortsätta. Till sak att tillägga att det finns en stor transformatorstation precis här också. Så jag tänker att den har vi inte tittat på förut. Så vi tar en ordentlig titt på den också. Siemens är expert på att göra snygg design på vindkraftverk. Snyggaste designen ever! Jag ska även berätta att i en annan dröm så låg jag och sov i drömmen. Och då vaknade jag av att en smäll och att jag kände ett tryck på mig. Och det var för att ett vindkraftverk rasade över mig. Men det där vindkraftverket gjorde alltså att jag fick det över mig helt enkelt när jag låg och sov. Men det skadade inte huset på något sätt, utan den bara lyckades ta sig in i huset utan att göra någon skada på huset. På något konstigt sätt som jag inte kan förklara. Men jag tycker det är konstigt. Men då är det dags att börja gå tillbaka. För jag ska bo på hotell idag. Jag ska nämligen bo på Bauergården. Och jag har även tänkt visa lite omkring på hotellet. Så jag tänker att det kommer bli alldeles perfekt. Intressant. Eller vad säger du, min fina vän, som snurrar så elegant? Ja, de verkar också tycka det är en bra idé. Så jag tycker vi gör så. Polkagrisar, det är gott det. Men jag har ätit tillräckligt mycket turkisk peppar idag. Jag behöver inga polkagrisar. Skulle vara fint att hänga en polkagris i det där vindkraftverket. Representera Gränna, bästa platsen på jorden. Men då så är det dags för mig att gå tillbaka till bilen. Jag tycker att det är väldigt kul att bo på hotell och komma på nya platser. Jag saknar verkligen att bo på hotell och jag känner att det ska bli riktigt kul. Nu accelererar vindkraftverket. Så det börjar snurra på bra där borta, ser jag. Men jag kommer att snart göra en vlogg när jag ska filma de 200 meter höga vindkraftverken i Askersund i Närke. Så det ska bli väldigt intressant. Men håll utkik, för den vloggen kommer snart.
jag igenom Trollskogen. Den som John Bauer inspirerades av. Här där det sägs att det bor troll, vättar och tomtar. Det är en trollskog detta. Nu ska jag dra till Visingsö. Så är det dags att ta sig på andra sidan sjön till Visingsö. Nu avgår båten i alla fall. Motorerna har startat och båten är på väg att börja åka nu fram till Visingsö. Det ska bli helt fantastiskt. Framme här vid Visingsborg slottsruin. Om det är något ställe man skulle vilja bli förvisad till om man fick rabies, så är det definitivt hit som man skulle vilja bli förvisad. Om man vill stoppa mig från att gå in, så behöver man sätta upp bättre stängsel. Nu är jag framme på en av mina favoritplatser. Visingsö, Visingsborgs slottsruin. Så här ser det ut. Här har det varit ett fångläger där man förvarar ryska fångar. Thank you.
Om ni gillar Visingsö så kan jag rekommendera att ni ser filmen Arn. Den utspelar sig till stor del här på Visingsö. Jag måste tyvärr sluta filma nu för mitt batteri håller på att dö. Ja hej, nu har jag nyss varit på Visingsö. Jag sitter nu i bilen på väg hem tillbaka till Kolmården. Jag ska inte tillbaka till hotellet. Ni ska få se videon när jag filmade hotellet, så ska ni få se hur det såg ut på Bauergården. Här kommer det. Nu är jag i alla fall vid Bauergården. Jag ska visa hotellet. Klockan är 20.02 på kvällen, så det är ganska sent. Jag befinner mig nu vid Bauergården hotellet. Bauergården. Anledningen att den heter så är att John Bauer bodde här på 1800-talet. Så det finns, hans målningar finns utspridda överallt på nästan alla väggar på det här hotellet. Så det är fantastiskt. Det här hotellet är döpt efter honom. Nu ska vi ta en titt på hotellrummet. Så här ser hotellrummet ut. Vi ska ta en tur och titta. Här i den här sängen kommer jag sova. Ja. Ja. Det är min skylt bara. Här är resten av rummet. Två stycken tavlor. Fint. Här borta är utrymningsplanen. TV, stor TV. Och här inne är badrummet. Med glasdörr. Ett fint hotell, det vill säga. Mycket fint. Hotell. Kan starkt rekommendera att bo på det hotellet om ni är i Småland någon gång. Och en av de viktigaste sakerna som jag har glömt visa er, det är balkongen. Här. Trevlig, liten, eller ganska stor balkong faktiskt. Man ser inte det, men här borta är en kohage och det går omkring en massa kossor där just nu. Och betar och idisslar. Men vi kan tyvärr inte se dem nu på grund av mörkret som kommer nu på hösten. Det är ett fint, trevligt hotell det här, Bauergården. Hotellrummet ser lite gammalt ut med tapeterna och så. Lite klassiskt. Men det är faktiskt helt nybyggt. Det är väldigt nytt. Det är bara att det ska passa in. Det ska se gammalt ut för det här stället är väldigt förknippat med John Bauer. Då tror jag att jag har visat er hela rummet. Så då tror jag att vi är klara. Här är Bibeln, Nya Testamentet. Passar fint här. Den här mössan la jag där bara för att hålla upp skylten. Och den här fin rokoko-fotölj.
Och vacker gammal rokokostol. Mycket fint. Här inne förvarar jag mina kläder. Ja, men då har jag visat allt. Och detta var slutet för denna vlogg. Jag är nu helt och hållet klar med denna vlogg. Om ni tyckte om den här videon så glöm inte att tumma upp den. Så ses vi snart igen. Det är så att jag snart ska bege mig till en enorm vindkraftspark mellan Laxå och Askersund. De är 200 meter höga. Missa inte den videon. Ni får ha det så bra, så ses vi snart igen. Det är trevligt att vara här i Småland.